Hej, vi är tillbaka på Grönsakshallen Sorunda tillsammans med Malin och vi har inte varit här på... 2 år kanske. Drygt 2 år. Mm. Gud vad mycket som har förändrats sedan dess. Ja. Vi har inga munskydd längre. Nej. Vi får fräscha besöksvästar som sitter som baddräkter på oss. Späck. Jättesnyggt. Och nu är det vinter. Ja. Och jag tänker att vi kommer att snacka sönder allt det här. Så ni kan redan förbereda er på att det här kommer bli 2 avsnitt. Men nu, vilken del av liksom Sorunda är vi ute i nu? Vad heter det här? Det här är småplocket. Så här är små volymer liksom. Ja, här kan restaurangerna köpa en citron, en lime och inte hel låda. Och här hittar vi de här knasigare grejerna. Ja, men här ligger alla exotiska frukter och sådana saker. Och citroner och det vi ska titta på tänkte jag. Yes, för jag tänker att vi börjar med citrus. Ja. För nu är vi liksom i citruspiken, eller hur? Ja, nu är det så här lite. Det är ju så, du kommer nu när det liksom... Vi väntar på det som ska komma. Ja, och vad är det? Vi vill ju att typ sparris och ramslök och vi ska ju liksom fasas in i liksom vårprimörerna. Mm. Och som här om veckan så var det plusgrader, då vill ju alla, man känner ju så här, nu vill vi ha det. Men vi har fått jättefina saker från Italien. Mm. Så eftersom det är mycket som är vintergrönt, det är bra temperaturer. Så vi har fått knipplök och vi har fått massor med roliga sallader som jag tänkte vi kunde titta på. Mm. Ja. Det ska vi göra. Mm. Om man ska köpa någonting nu som är svenskt, då är det typ kål, morötter, sådana saker. Ja, men ja, betor och allt som går att liksom lagra. Mm. Och det är ju väldigt smidigt nu när elpriser och allting är som du är. Vi slipper transporter och våran krona är ju inte så stark ute i Europa. Så att det handlar svenskt just nu, absolut. Och man hittar fortfarande svenska äpplen i butik. Absolut, ja. Vi har blivit så mycket bättre på att lagra. Och till och med vissa några päronsorter kan man faktiskt hitta också. Mm. Jag köpte svenska äpplen idag. När jag var handlade innan vi åkte hit, 20 spänn kilot på Kvantum i Uppsala. Så sjukt bra, jättemånga olika sorter, älskar det liksom, tycker det är grymt. Men, skit i det svenska, vi ska börja med här bakom, har du den här limen här. Ja. Ja. Det här är ju fingerlime. Ja. Och det är ju sån här som brukar vara pytteliten i många fall. Får jag gå och hämta den lilla? Ja. Ja. Ja, här är den stora och där är den lilla. Och de här blir ju som små pärlor i, som man liksom trycker ut jättefint och dekorativt. Hur blir den här? Ja, men alltså jag har inte testat, så att jag tänkte att det är det vi ska göra. Coolt. Det här är klassiker, att det stoppar alla rester i fickorna och sen har de möglat nästa vecka. Man hittar dem. Vi gör så här. Mm. Mm. Oj, vad aromatisk den var. Det är pepprig nästan. Mm. Kolla, här kommer de här små kornen. Du får nästan... Oj! Jag tror att man ska ha plockat ut dem på något annat sätt. Jag mosade väldigt många. Ja, men jag tror att du kan... Men man gjorde massor, det var väldigt mycket saft. Ska du skrapa ur dem? Nej, men jag tänker mig om man skulle kunna göra så här istället. Mm, smart. Titta. Ja, kolla. Så skär du av dem där. Här, skär på min hand. Vad kan gå fel? Ja, det var inte lika. Här blir bra. Ja, kolla här. Titta vad snyggt. Så här ser de ut. Mm, vi provar. Oj, krispiga. Helvetiskt vad sura. Jag tänkte säga just att de var inte så sura. Oho, det här är bäskast jag ätit i hela mitt liv. Nej, inte bäskt. Nej, men det är någonting. Men det har också någon form av så här pepparton. Jävlar vad häftigt. Det här måste man kombinera med någonting. På någonting sött. Ja, jag vet inte. Ja, det var spännande. Men det var mycket juice som du tyckte ut. Men så här då. Var det en jättefin? Ja, visst. Men alltså, det är ju inte meningen att du ska äta den här som den är. Du menar att du ska ha ut den här och så kombinera med någonting annat så blir jättefint. För du köper inte den här för att pressa juice på morgonen. Nej, det gör man inte. Nej, men några fina så här på en sushi. Kanske bara några pärlor eller någonting sånt. Som man eller på någon söt glass. På någon karamell eller någonting. Mm. Ja, vad är det här då? Röda clementiner. Ja. Men då måste de vara från Italien då, eller vad är grejen? För de måste ju vara frysta. Nej, men är inte det här mandariner? Hur ser du skillnad på en clementin och en mandarin? Ja, det är... Alltså, för mig är en mandarin större klyftor och kärnor i. Men jag ska inte säga att jag är expert. Ja, men då är det så från och med nu. Ja. Men vi fick ju ekoapelsiner. De var inte... Ja, fast de luktar ju. Ja, men... Åh, shit, vad gott. Alltså... Ja. Mm. Nej, men alltså, doften utav den här mandarindoften, det är ingen barndom. När jag var liten, då fanns ju inte clementin, va? Då var det bara mandariner. Ska och vi alltså, äta den så här? Ja. Den var jättegod. Det är som solen. Du får en egen, Andreas. Fy, nu har vi slickat på de här. Men alltså, vilken smak det är var på den. Jättegod.
Det här är ju grejen varför citrus, när den är bra, är så fantastisk. Ska se om vi hade något namn på den där. Clementine Tackle. Tror du det? Okay. Att man uttalar det? Italienska. Engelska. Ja, i Italien uttalar man det engelskt, det är korrekt. Ja. Vad har vi mer? Ja, men så har vi med blad. De är jätteroliga. Så, men du, ja. Har ni fått in bergamot? Bergamot, cedro. Ja, men vi har ätit cedro i så många avsnitt. Ja. Kolla. Det här är någonting som varje gång vi berör citrus måste vi prata om bergamot. Mm. För när man dricker Earl Grey te, citrusdoften som slår emot den då, det är bergamot. Men jag tror inte många vet att det är citrus. Nej, alltså, man tror att det är någonting annat. Ja. För det är ju reaktion man alltid får. Och precis, och genom att skrapa så här, eller riva med ett cestjärn, dra på trissan. Mm. Och de här kommer ju typ i slutet av november hit, och då oftast de plockas ju gröna. Ja. Och nu märker man ju att det är säsong, för nu får vi ju lådorna med gula citrus. Och då doftar de så mycket mer. Jättegott. Och det du vill åt, det är oljan i skalet. Mm. Och det är därför som när man tycker att någonting smakar mycket apelsin, citron, lime, bergamot, juice, och då är det ju skalet, det yttersta. Det är där smaken sitter. Inuti ju bäskan och syran och allt det där, va. Så att jag tar en sån här och liksom, jag brukar skära ner den i små bitar och koka marmelad på. Åh, vad gott. Det är mycket pektin i. Liksom så. Okej, okay, coolt. Du, här nere. Det här är roligt. Ja. För det här är? En Meijer citron. En citron, hörde du? Ja, citron. Och det här är så roligt. För den här kommer, vad kommer den här från? Kalifornien, va? Typ. Mm, jag vet inte vad de här, de odlas ju på lite olika ställen. Den här är från Spanien. Den är från Spanien, ja. Men grejen är så här att när folk skriver sig, men så gjorde vi Meijer citronpaj. Mm. Då tänker folk så här, du kan ta vanliga citroner. Mm. Men det kan man inte. Nej. För den här är? Den är söt. Den är söt! Ja. Det är en citron fast den är söt. Mm. Så det blir en helt annan grej. Ja. Det är så himla häftigt. Fast så här är vanlig citron, Meijer citron. Ja. Sur, söt. Nej. Nej, men du behöver inte öppna den. Nej, men ska vi inte göra det? Ska vi göra det? Ja, du, om vi får det så absolut. Ja. Ska vi öppna den? Ja, vi öppnar den. Ja. Ja. Kan du dela den en gång till så man får den? Liksom. Ja, om du håller den. Mm. Ser du snygg den, va? Mm. Syns ju nästan att den är liksom lite gripfärgad. Ja, den är definitivt liksom... Tackar. Ska du ha en, Andreas? Ja, tack. Den är lite sur. Jag tänkte säga att den är inte supersöt. Nej, men den är inte citronig. Den har inte en citronsmak. Nej. Som citron. Nej, så det skiljer sig åt. Så egentligen står liksom mig i citron, det är en helt annan grej. Det får man ju också tänka på. Det är ju precis som med alla frukt och grönsaker. Hur de smakar. Väder, vind, sol, plats. Ja. Och nu är ju alla kalla. Och då smakar de mindre också. Första gången jag handlade med er, då köpte jag Scarlett-krasse. Jag vet. Du var stor konsument. Ja. De här är så fina därför att de ser ju bara lite lilaktiga ut så här. Men när man vänder dem upp och ner, då blir de liksom alldeles nästan neonskimrande. Nu var den här lite... inte på sitt bästa humör. Ja, men du, där har Så där ska de se ut. Ja. Mm. Men du, kolla, här har du så himla mycket chisoblad. Ja. För att slå in lite, man gör lite japansk mat, ha så garnityr eller ha... Man kan ju bara ha bladet öppet med en liten moj på, så tar man tag i den och... så himla trevligt. Det här, jag tror att vi någon gång har gjort ett specialavsnitt bara om det här. Men här har du ganska mycket svenskodlat också. Det här är från Ortonovo. Ja, Ortonovo ute på Ekerö. Fänkålsdill. Mm. Ja. Det är alltså skotten från fänkålen. Ja. Kan man säga så? Ja, det kan man nästan väl säga. Ja. Det här är ju jättefint. Smakar det som fänkål? Ja, vi öppnar. Mm. Och det finns ju massor med olika sorters fänkål. Det finns ju liksom... Jag tror vi har bronsfänkål från Mimis. Oj. Så då är den lite, ser den lite rostig ut. Mm. Men den har ju den här tydliga så anis... Mm. Oj, vad god det var. Och krispig som rackarns. Mm. Ja, trevligt. Ocka. Förlåt? Ocka. Ocka? Vad är det här? Någonting nytt? Det var länge sedan sist. Ja, men är det peruansk ocka? Ja. Nej, vad sjukt. Det stod nämligen det på lappen. Så det här är ju
Ja, men många säger att den är släkt med potatisen, men jag tror den är inte det. Den är typ en jordärtskocka. Ja, det ser ut som en jordärtskocka. Ja. Men så den har jag ju... Den är som ett svrålkrispigt äpple. Mm. Men... Och det finns ju olika sorter. Det finns ju en gul också. Får jag skiva till? Men vad gör man med den? Vad mild den var. Ja. Den brukar vara... Men jag tänker du kan ju liksom bara liksom hyvla den. Mm. Jag ska nog inte koka den. Nej, liksom. Nej jag tror att den blir puré direkt. Mm. Mm. Men vad cool. Den är som en, ja, det är som en krispig frukt. Men jag tycker nog att den gula som finns också är lite ballare när den är lite mer tryck i. Är det någon av er som tittar på det här som är lite färgad när det kommer till peruanska köket? Skriv och berätta vad man gör med ocka. Ja, det verkligen. Är lite kul att veta. Verkligen. Jag har aldrig tillagat den. Nej, inte jag heller. Mm. Ja, häftigt. Du, svamp. Ja. Ja, vi har ju liksom bara touchat vid utbud av svamp. Och nu känns det som att det har blivit ännu större. Ja, men fler och fler odlar ju svamp i Sverige. Så det är ju superkul. Det dyker upp mer svampproducenter. Ja, och sen så... Vanlig champignon, det är ju Polen som står för den största liksom, importen för den. Liksom. Ja. Men... Shiitake? Ja, men shiitake tar vi ju från Finland. Det finns här. Vi har ju småodlare som här. Och champignon och skogschampignon och ostronskivling som är rätt lätt att driva. Mm. Kan man driva hemma också. Mm. Finns ju många producenter. Så jag tycker man ska välja en svensk svamp om man ser den i butiken. För att visa handlaren att man vill betala 5-10 kronor extra för en svensk svamp. Ja, men de här vanliga 250 grams trågen. Mm. Det skiljer inte så mycket att köpa svensk svamp nej. Och att köpa nej, polsk. Men inte det. Och det är inget dåligt med polsk svamp. Nej. Det är bara det att nej. Det är så fantastiskt att vi kan ha liksom svampproducenter svensk, ja. Som faktiskt får lite ekonomi ja. I det. Jag tycker det är grymt. Men jag måste fråga, skalar du dina champinjoner? Aldrig. Alltså, min Johan, ja. Han skalar alla. Varför ja. Gör man det? Jag tror att det var en grej man gjorde, man växte upp med att föräldrarna gjorde det. För de var liksom lite trötta och tråkiga runt om. Och då skalar man dem. Ja, ja väldigt. Mm. Ja. Mm. Men du, det här då, Mimmis, är det liksom en svensk producent? Det är en finsk. Ja, Mimmi. Ja, Mimmi. Mimmi. Så att de har ett slutet system, så de fiskar, de har typ gårdsfisk. Ja. Och sen som är fisk... Ja, det blir cirkulation. Ja. Oh. Så det är väldigt trevligt att ha dem. Och här har vi ju då blommor hela året om. Japp. Och vi hade ju mycket från Holland, men nu har vi gått över att nästan bara ha blommor från Finland. Ja, vad fint. Ja. Jag köpte en gurka som var odlad någonstans i Sverige. Och den var också en sån cirkulär gård. Mm. Så då var det en fiskodling de hade i bassänger. Mm. Och sen så bajset vart näring till gurkan. Mm. Så jag sa lite barnen att den är liksom en fiskbajsgurka. Ja. Gud, vad kul. Mm. Och hur vänder man det till någonting bra? Ja, chili. Aj, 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 aj. Ja, här fanns det ju. Okej. Okay. Let's toss on. Här har du ju också mycket... Det här är ju... vet du, jag ska köpa med mig lite grejer vi ska ha. Vi ska filma en del barbecue framöver. Mm. Då måste man ha Grandma's New York Style Deli Dill Pickle. Den det här är den bästa pickeln. Mm. Alltså det är... Mm. Du, har det hänt något kul på osthyllan? Ja, jag ska helt erkänna eftersom jag är ju, pluggar ju. Så jag är ju inte här på heltid längre. Just det. Så just jag är inte helt uppdaterad på osthyllan. Men nej. Vi har ju... Jag har fått en superduktig ny inköpare som heter Marcus. Ja. Så han har fyllt på med faktiskt nya ostar. Så jag har inte hunnit provsmaka. Det är väl. Jag känner typ en sån här skulle jag vilja testa. Sån här stora ostar. Gud, är ju, vad fin den var. Ser ju galet fint ut. Oh, den där vill man ju komma hem med. Men vad roligt. Det känns också som att det dyker upp mer och mer svenska ostproducenter som klarar ändå den stora volymen som krävs för att kunna sälja men, så här. Ja, och vi efterfrågar ju fler mejerier. Alltså, ja. Vi behöver mer mejerier för efterfrågan är högre än vad vi liksom har. Ah. Så att... Coolt. Starta ett mejeri. Ja, dagens uppgift till dig som tittar på det här. Starta ett mejeri. Ja. Alltså, vänta nu här. Vad har vi här? Det här är ju också så här... Jag vet inte vad det är, men jag vill servera och äta det. Ja, det här radicchio. Och radicchio är ju beskablad. Ja. Liksom så. Ja. Och radicchio, då ska man ju tänka på att de är ju verkligen så här att de växer väldigt långsamt. Okay. Och sen så är de gröna från början. Och sen så får de ju stå. Och det finns ju lite olika radicchio och cicoria sallader.
Så det är väldigt roligt med de här. Kan man äta de här som de här? Ja. Så en div hör ju också till, liksom, till samma familj. Ah. Men de här är ju super snygga som är blekta. Får vi nå... De var jättefina. Men alltså förstå jag en sallad med den där. Ja, den är gammelrosa. Ja, med lite apelsin och så. Jag tycker ju den, Castel Franco, är ju en av mina favoriter. Nu är den inplastad för att de ska hålla. Men det... De är ju precis som frisé. De här har ju täckts för att inte få något solljus. Mm. Så skulle de stå ute i landet och få ljus. Du ser att nu så kommer de bli gröna. Men vänta. Så man... frisésallad? Ja. Den täcker man? Antingen så täcker man eller så knyter man upp dem. Man kan ju knyta upp bladen och så knyta dem så att, de liksom, de, så att inte de innersta får någon, något ljus. Och... Så egentligen alla då, endiv och den här är ju drivna som man säger. Alltså växer i mörker. Så det här kan du göra hemma. Jag hade ingen aning. Nej, men man kan stoppa en kruka, alltså en hink på dina sallader i landet och låta dem stå utan solljus. Så blir de vita. Då blir de vita. Vad har vi mer då? Men du, det här nere. Kommer vi åt den sådär? Ja, det, det här är min favorit. Ja. Det här är... Spigarello. Ja. Och jag har köpt frön. Så jag ska sätta sådana för första gången i år. Nej, vad häftigt. Det ska bli sjukt roligt att se. Så det här är ju faktiskt en äkta släkte med broccoli. Det finns ju såna här till exempel. Kina de Rafa, vi har pratat om det förut. Så pratar vi om att de får de här broccoliståndarna. Ja. Men det här är ingen broccoli. Det här är liksom, det här är kompis med majrovan. Ja. Men det här är en broccoli. En riktig, fast på ett annat sätt. Och det här köpte jag inlagd. Ja, det finns det också. Ja, i en stor burk ligger i olja. Mm. Och det är så gott att lägga på en pizza. Men det är ju liksom, italienarna lägger in nästan alla de här. Det finns ju hur mycket som helst nu man kan hitta. Ja. Mm. Ska vi, och de här? Är ju så att de växer i buketter. Så man kan knäcka dem så här supertrevligt. Och bara också steka dem som de är. Hej, vad fint. Oj, nu började jag dregla för jag tyckte det såg så gott. Men alltså det är jättefint. Ja, det är absolut. Och de här skulle kunna funka odla i svensk klimat alltså. Jag vet inte. Nej. Jag måste prova. Utmaningen är väl att, det är liksom, att vi har så mycket ljus. Mm. Jag får se. Den smakar väldigt mycket så här. Men den är mild. Ja. Den är jättemild. Mm, ja. Titta. Oj, vad är det? Majrova? Ja, jag ska nog säga att det är en majrova. Men det kan likväl, alltså, vara en rättik också. Not kanske mer so, som en... So grejen är det att majrova och rättika är jättelika i smaket. Man får de här fest... Om jag skulle odla den här så skulle jag beställa en... majrova som ser ut så här. Mm. Ja. Oj. Gud vad gott. Vad mild den var. Jag vet inte vad den här heter. Konsistensen är nästan som ett lätt krispigt päron. Mm. Det står rapa. Ja. Och rapa betyder majrova på italienska. Ja. Ah. Mm. Men oj. Det var allt annat än träig. Mm. Den här skulle man ju utan problem bara julienna. Eller liksom tunna julienna. Skivor. Julienna. Nej, men tunna skivor. Ja. Mm. Ja, det är jättegod. Det ger en bit till Andreas. Varsågod. Mm. Den är jättegod. Ja, den var jättegod. Cardon. Vad hette det? Cardon? Pardon? Nej, inte Pardon. Nej. K. Cardon. Eller det är K. Cardon. Jag säger bara Cardon. Cardon. Cardon? Okej, men du behöver inte plocka ut. Vad är det för någonting? Nej, det är en tistelväxt. Okej, rimligt. Släkt med kronärtskockan. Mm-hmm. Kan bli upp till 2 meter höga. Man choppar ner dem. Och sen så får man ta bort lite blad. De är rätt träiga. Så man måste ta bort liksom ytterbladen. Just det. Och sen typ förvälla och göra gratäng. Och... Det är väldigt... Alltså både Frankrike, Spanien, Italien... använder den här. Fast vi har haft den i flera år. Men jag tror inte att det är ingen storsäljare. Men den här går också att odla i Sverige. Jag såg en tjej som har odlat såna här i Sverige. Cardon. Cardon. Karton. Ja, en tistel. Vad är det här då? Det här verkar spännande. Så fort det ligger i frigolitlådor så tänkte jag att det är alger. Det är alger. Ja, dulsealger. Mm. Nej. Mm. Ska du titta på dem här?
Kan du öppna den? Ja. Vågar vi göra det? Men det där är nog en... Här har vi en sån mix. Oj. Nej, det är ingen fara. Här har vi en sån här. Ja. Buddhas hand. Ja. Otroligt häftig. Buddhas finger kanske den heter. Nej, Buddhas hand va? Buddhas finger. Då är det fingret. Nej, titta. Vad läckert! Har du en liten mixlåda? Är de insalt? De är saltade ja, va? Ja, de måste saltas ja. Liksom in. Men nu finns det ju också samma sak. Finns ju så man kan köpa svenska alger numera. Så det är ju också jäkligt trevligt. Men du, är det någon som har tagit över det? För jag menar, det var väl hon, vad heter det? Ja, men jag tror att fiskhallen har svenska alger. Jag vet inte exakt från vilket ställe. Okej. Okay. För jag vet att vi ställde ut den på en... Jag ordnade en monter med mässgrejer och då jättefina alger. Jag funderar, okej, okay, det här måste vi ju nästan köpa för att det är, förstå vad roligt att göra, bara koka soppor på grejer. Alltså alger, det är som denna fantastiska smaksättare. Vad är det här för svamp? Det är peponi va? Vad sa du? Peponi tror jag. Men jag pallar inte, vad häftigt. Nameko. Men, kom få se. Nameko. Vi har ju de, men vi har ju korallticka i mixlådorna. Från Sextorp. Ja, ja, de måste vi kolla på. Nu ja. Vet vad jag tänker. Nej. Det gör vi nästa avsnitt. Ja. För att nu har vi lyckats prata sönder ett avsnitt bara så här. Så här ja. Då har vi korallticka och massa annat gott att se fram emot. Ja. Lite andra coola sallader och lite häftiga saker. Ja. Så ska vi köpa med oss lite gott hem. Mm. Jag tänker så här, grönsakshallen Sorunda och Malin har var separata Instagram-konto som är väldigt bra. Jag lägger länkar dit i beskrivningen här under. Så är vi snart tillbaka med nästa del. Ja. Nu går vi iväg och kollar på. Sant. Korallticka. Korallticka. Mixlåda. Ja. Tycker ni det var kul, tryck gärna på like. Har ni några frågor kring frukt och grönt som ni ska ta med oss till nästa avsnitt, skriv en kommentar. Ses snart igen. Vi traskar bort. Ja. Korallticka, aldrig hört talas om. Det låter helt sjukt.